faktiskt presentera upp på scenen kommunalrådet Marie-Louise Dangart och Tuva Modér. Fantastiskt att få vara här på den här helt underbara platsen och lyssna på Spelstina gänget, inte minst. De är ju helt otroliga. Men jag är jättestolt och glad att den här festivalen äger rum just på det här stället. För bättre plats än Torsåkers gammelgård, det vet inte jag om det finns. Dessutom så har den här festivalen det absolut bästa tema man någonsin kan, tycker jag, välja. Nämligen kvinnliga folkmusiker med fokus på ökad jämställdhet. Tyvärr så behövs ju det fortfarande. 2004, det var första gången som det här stipendiet delades ut. Och det var ju då på Torsåkers spelmansstämma. Och de som har varit arrangörer här idag har också delvis varit arrangörer då. Men det är även fler som har varit arrangörer till idag. Och det är nämligen 5 landskap och 4 län. Ja, vi har ju 2 landskap i Gävleborg. Så därför är det både Gästrikland och Hälsingland och Dalarna, Uppland och Västmanland, är det va? Så är det rätt, hoppas jag. Som har gjort det här möjligt. Och det är 8:e gången som stipendiet delas ut. Men det är andra gången som faktiskt en Torsåkersbo ska få stipendiet. Och det tycker jag är helt otroligt. En applåd för det, tycker jag. Det är ju då Spelstina-kommittén som har utsett årets stipendiat. Och de har bestått av representanter från Gästriklands spelmansförbund, och det är Anders Norlin. Från Hofors kommun, Ritva Snellman, och från Torsåkers hembygdsgård, Kurt Hedlund. Och från arrangörsföreningen Folkmusikfest, Göte Andersson. Och nu då, stipendiet, det ska gå till Tuva Modér. Säger jag rätt då? Modér skulle jag vilja säga när jag ser på stavning. Men Modér heter det. Ja. Och motiveringen är då att Tuva Modér är precis som Spelstina. Alltså Anna-Kajsa Norman, en av traktens skickligaste spelkvinnor. Med stor passion spelar hon allt från gästrikelåtar till irländsk och skotsk folkmusik. Tuva lever och verkar för att folkmusiken ska ljuda ut över Bergsmansbygden. Trots det lite mindre formatet skapar Tuva storartad musik samtidigt som hon inspirerar både barn och vuxna, och hennes idérikedom skapar nya traditioner. Så, Tuva. Det var lite mycket. Men det är med stor stolthet som jag tänker lämna över det här stipendiet till dig och den här fina medaljen som ligger. Så stort grattis, Tuva.
Ja, som syvar så ska man väl spela lite då? Och då tänkte jag kasta mig ut här och spela en egen liten låt som jag kallar för Riks 80. Och det är som ett minnesmärke av en väg som man tar sig hit på, både från Gävle och Falun, fast nu heter den E16 nu för tiden. Men det här var på den tiden när den hette Riks 80 som jag kom på den här. När jag körde och i panik skulle förbereda mig inför ett rep så kom den här låten. Som heter Gruvlåten, och då vill jag kalla upp mina fina kompisar här som ska hjälpa mig att spela. Britta Westerman, David Albertsson, Sara Fridholm och Kristoffer Andersson Borg. Thank you.
grattis Tuva. Hörrni, nu tar vi och dukar undan de här bänkarna. För nu blir det spel.